if they didn't read me. Okay, so now we can wait. For information, because Sector told me that the user operational area is smaller than it was previously, and for now it will be user joined your channel. The borderline, you know, no operational area, będzie left from the Kabanino. Left from the on the west of Kabanino, there is no operational area. I will, you know, draw to your line which sectors we should, you know, cover, and these sectors are operational. But I will do it in a second, because I need to, you know, talk with Lector about the details. For now, entire platoon consists four teams. The team number one is command by Stalker from ACC group. The second team is commanded by Roven. Roven is from No Name Group. Third squad is commanded by Hubert. Hubert is commander of the third squad and is from No Name Team. And the last squad, Swedish squad, who is the commander? Sage. Sage? Okay, Sage, thanks. Okay, as I told you, I want to make whole squads, you know, a little bit universal with your capabilities. So almost every team has, you know, marksman, medic, engineer, etc., etc. My plan is to rotate you from point to point, from time to time, to, you know, to not being, you know, a common and, you know, sleepy with you know, taking your duty. There is one thing, we have separate team. It's, I mean, team number five, but it's, you know, crew team. And the crew team is, it consists of Łukasz from No Name Team, Nothing from No Name Team, Alsam, am I good? Pronounce it? Close enough. Okay. Alkstrom. Alkstrom? Alkstrom. Okay, he's gonna be hurt. Okay, but there is no problem. Okay, and Henry Wiesen. Four of you will be responsible for, as well, transport, maintaining the vehicles, being a crew of, you know, armored vehicles or infantry fighting vehicles, as you know, I said. And Łukasz from No Name Team will be a senior commander of the senior soldier of this crew team. So I gonna contact directly with Łukasz to establish the transport stuff and use and possible using of armored vehicles in the combat. One thing to you, according to the regulations, armored vehicles cannot be closer than 1 kilometer from the border. But, you know, we can, you know, push it to the limits and maybe hide some vehicles. We will find the good spots. And I think that maybe one vehicle we can hide inside this Stary Sobor. It's the biggest city of the east of the map in our area, and maybe we'll hide one vehicle inside the village buildings on the north. It's kind of white buildings. For now, that's all. I want you for, you know, the communication for the start, and about the communication. Platoon leader will communicate with teams on the frequency 31. I will write it later on the map, but for the commanders and platoon commander, communication is 31. And rest of teams, so Stalker, for you, it will be 32, Roven 33, Hubert 34, and Sage 30,
5. And to see the bus book. Okay, so in Polish, będziemy używać pojazdu w taki sposób, żeby je ukryć. Łukasz, chciałbym, żebyś ty też szukał jakichś miejsc, gdzie można schować pojazdy. Wiem, że są takie budynki świniarni w Starym Soborze, gdzie można byłoby to ewentualnie schować. Mm-hmm. No prawdopodobnie tak będziemy pewnie to kombinować. Chcę, żeby jeden pojazd był, nie dwa, bo zawsze jeden łatwiej wycofać i powiedzieć OBWE, że się pomyliliśmy, niż gdzieś tam dwa dostać, że tak powiem, w plecy, nie? Stalker, ty masz 32 kanał, mm-hmm. czy tam częstotliwość, Rowen 33, Hubert 34, tak? Przyjąłem, tak jest. Łukasz, masz 36, komunikację taką... Wewnętrzną. Okay, so crew team will be on 36, frequency. To, you know, use inside your team. Okay, for now I need to... Okay, I see the lines, select or put it. Okay, great. So for now, I gonna make sectors, I will draw the lines. And then you can, you know, brief your people if it's necessary, and then we will wait for the start. So I will mark the sectors on the map, then I will shortly Skype it, and then we will be ready for, you know, doing our stuff. Okay, ja narysuję sektory, za chwilę wam wyjaśnię wszystko i będziemy działać. Komunikacja radiowa będzie jakaś między nami? Przed chwilą to opisałem też. Kurwa. Powiedzieć ci jeszcze raz, jak tam było? Nie, czekajcie już. Kto pyta się dowódca? Jak nie dowódca, to ci wyjaśni. Szybki ZW. Które w ogóle my zaczynamy? Guys, 3 minutes and briefing will going to the end. Do you need some additional time? I mean something about no. 5 minutes maybe. Ja jestem dowódcą. 5 minutes, okay. Then I will wait to message from you and then we'll start mission, okay? Yeah, exactly. Thank you. It's not gonna be long. Yeah, good. User left your channel. Powiedz mi jeszcze tylko szybkie pytanko, jak z nazwami oddziału, po prostu jedynka, dwójka i tak dalej, kto pyta? Czy... Ja nie wiem, kto pyta. Łukasz. Za chwileczkę wszystko napisz na mapie. Dobra. Zajebisty border, przez to, ale damy radę. Piszesz, Darek, ma raz, dobra.
It's a very small AO, actually. It's gonna be intense. Shit, there is a lot of markers here. The map is unreadable. Okay, so I hope that you see on the side channel the three sector 1 to 3, which are in colors. These sectors will be, you know, main sectors to defend the front line and to keep the road check. So for now, I want first squad. So Stalker, you'll be responsible for the red mm-hmm. sector. Roven, your is the green sector, and Hubert, your sector is the yellow one. Sage, I want you to be in now on the start in headquarter one position, to being you know, the support squad, and you know, my force to, you know, maybe make a push behind the enemy line. Boris, Łukasz, I want the crew, for now, I want you to take the two URL tracks to take the people, or maybe not the URL tracks. You will take the two armored cars, I will point you which are it gonna be, and the rest of the platoon infantry will take the URL to, you know, being transported to transport themselves into the combat zone. Boris, I will particularly point the vehicles which you will take after the start, but for now I don't remember what we have, so I gonna establish it right on after the start of the mission. Is there any questions for now? No. Okay, nope. So, yeah, question? Okay. Nope. So, be aware that also the civilian side can make hostile movement. So, please be, you know, ready for strange situations, even, you know, with using EAD under the vehicles, under the cars. Using, you know, you know, hiding the contraband inside the backpacks. Want you, especially Stalker, Roven, and Hubert, to search the vehicles in, you know, you not. Maybe I will talk about it in Polish.
Chciałbym, żebyście tak sprawdzali pojazdy, że nie on podjeżdża i się wjeżdża na środek checkpointu i się wysadza, tylko jak ma się wysadzić albo cokolwiek dziwnego zrobić, to niech to zrobi 50 albo 30 metrów przed. Tak? Czyli daleko, wysyłamy jednego, dwóch żołnierzy, sprawdzają i tak dalej, machają, dają sygnał i dopiero wtedy jest gość opuszczany na szczegółową kontrolę, okej? Okay? Dwójka pytanie. Tak? Mamy w naszym sektorze dozoru tą drogę grid 068072. My ją obsadzić, rozumiem? Tak. Dobra. Tak, bo to jest jakby punkt wejścia dziś na nasz spawn ewentualny albo flankowanie nas, czyli wy jak... To macie. Z siege, one thing to you. If I will rotate any squad, you will, you know, take their sector for them, okay? Alright. So be ready for it. Okay. For now it's all. Maybe it's not much, but it should be fine for now. And we will see what happened next. There is a respawn on the mission, so I need to speak with Lector and establish the rule of the respawn. User joined your channel. I'm here, Maros. Okay, Lector. What's the rules about the respawn? I mean, do we have any particular rule that we need to collect our team or group of people to make a move out from the spawn, or it's like total domination house that people can supply themselves all the time? It's you decide as commander how you will behave. Okay, but I can expect that other side will spawn like that and go and fight next, yeah? So it's not prohibited to It's not prohibited, exactly, yes. But this is positional war, so in any case we will respawn and come to our positions. Okay, thanks. The question in vehicles, because when we lose... I know, I remember. Yeah, we have 15 minutes to fight with sticks. okay, thanks. And can I use the road to Kabanino to, establish connection with Sarasobor? Because, Let me see. Yes, sure. Okay, great. So do I need to also cover the roadblock on the west of the Stary Sobor? No. So it's not my You opinion. Need to control four roadblocks. Four. Okay. Two on the south and two on the east. Okay, great. Okay, so I have one. Okay, I know everything. Thank you. Okay. That's one change to you. You will take the fourth crossroad. I mean the fourth checkpoint, and I putting the new zone. Not get it. Okay, it's zone number four. Can you see? No. In what channel you draw this? Side channel. I cannot see your side channel because I am other side. I'm talking to my commander. Ah. Okay, sorry. Sorry, I can go and wait for your message. Okay, so we are ready in a minute. Just 60 seconds and you can start. Deal. Okay, Sage, are you here? Yes. Okay, I made the additional sector, it's sector number 4, and on the start you will take this sector, okay? This is the additional roadblock which we need to cover. Alright, got it. And one thing, it's about the safety rules. Please, if you're gonna stop something on the roadblock, don't stop it inside the roadblock, because if it's gonna be bomb attack or something like this, I don't want to have a bomb explosion inside the roadblock. So, just make a stop of the vehicle, people, whatever, 30 meters before the roadblock, check it with one or two people, and then if it's gonna be, maybe safe, then put it on the roadblock and then do the, special check, the detailed check, okay? Yeah, sure. Hey, wake up. Okay, so that's it, and I hope that we
gonna have a nice, peaceful day. Peaceful. That's gonna happen. Very nice. Yeah. King of the castle, king of the castle. Yeah, yeah. It's Milsim, king of the castle. Można już dać continue, czy nie? Tak. Please click continue to show that we are ready. Kliknijcie kontynuuj, żeby już zaznaczyć, że jesteśmy gotowi. Caramel dancem. Pytanie? Ready for Pitching, die yeah. for Ukraina. Cywile od nich muszą mówić po angielsku, czy trafi się jakiś... Nie wiesz co, nie wiesz co trafisz. Aha. Czyli cywile mają normalny wstęp. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User left your joined your channel. User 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 joined your channel. Okay. See now some of us. User joined your channel. User joined your channel. Oh shit. User joined your channel. Whoa. But it's flying. User joined your channel. Okay, well, cool. Good. Yeah, I don't think my mid. Oh, thank you. Let's go. Okay, user joined your channel. User joined your channel. Fem. Jag får vaga då. Vad ska vi prata för? 110. 1-2, 1-2. Mm. Kom. Var det inte 35? Radiotest, 1-2, 1-2. Där. Jo, det var 32. 35. Ja. 35. Ja. Precis. Det låter stabilt. Vad var radio, okej. 1-2, 1-2. Sist kommander, jag vill att crew team, it's the Boris team, to come to me. Lukasz, commander, come to me. Jag har bomber. Ja. Hur funkar de här keybindsen som man kan sitta ner och luta sig åt sidan? Det jag hörde inte. Vad sa ni i radion va? Jag hörde inte. 35. 35, eller va? Ja, det tror jag funkar inte. Jo. Du pratade inte samtidigt, vad sa du? Man får ingen machine gun nu. 35. 35. Okej, alla kan höra mig då. Jag får typ min radio. Vad är snabb grejen? Ctrl-P. Kontroll plus P. Eller kontroll P bara. Jag vet inte om jag får ont i mina ögon eller om det är skönt av den här night visionen. En blandning av båda. Jag fungerar det, hallå? Ja, vi hör dig. Ja. Det. Hör det. Okej, det är mycket skönare utan night vision. Jo. Vad sa du? Det är mycket skönare utan night vision. Ja, okay. Jag höjde brightness på skärmen så jag kan se allting. Vi hörde klart och tydligt. Ni får se till när min brusar det inte gör det ibland. Sztuki AGS-ów i sztuki DSKM-ów do ciężarówki z amunicją i Giner. Giner? Jeden z was prowadzi taką ciężarówkę wypakowaną w tymi statkami. Więc ten hara... Okej, nie mają hejn, Giner. Dwa alla män. Nie, to był rala jednego zamkniętego i się nie przejedzie. Czyli ty weź teraz, zbierz swój team i pakujcie te DSKM-y. Oba typy, w sensie tak, żeby było wszystkiego po trochu i AGS-y też, okej? Opieka na sobie i to AGS-y też, żeby minimum 3 sztuki były. Nie, najpierw to 3 AGS. User left your channel. I tyle da się radę też. Samo spróbuj. Nie potrafię się dowodzić. To jest Harry Wilson. Menu to ma fram sin mind detector. User joined your channel. Du tar fram Windows-knappen. Ja, och så... Jag hittar inte den på equipment. Så nu var det nu, slår vi där. Jag ska plocka på mig sjukvårdsmaterial. Gör så. Jag fick ingen machine gun. Det finns put backpack on. Hur man höjer rösten när man pratar. Maskin, va? Control tab. Denna? Ja. Ja. Alltså. Ja, tack. Ja. Okej.
Eller har jag min ryggsäck på min mage? Ja. Eller har den i skrevet? Det går riktigt långsamt med den. User joined your channel. Vad fan är vår control tab för att... User left your channel. Skydd där. Control tab för mig öppnar den här... User joined your channel. User joined your channel. Vadå? Jaha, men skit. Ta bort overworld. User joined your channel. Precis. Man rebindar den där. Fyll på med magasin och linus. Alltså, prova att rebinda overworld bara. Jag tror det är lättare. Kan vara så att jag har en sniper med ryggsäck. Det går. Ja, nu kör en lastbil här. Men jag menar, om det fungerar så fungerar. Words are near med vapnet. Okej, kan vi ställa upp oss? Kontroll två gånger. Jag vill ha linje framför mig. Inte led, linje. Linje. Ja. User joined your channel. Är linje man AFK? Linje. 0021 radio check, over. Go to the radio check, thanks. Okay. This is free radio check. Call the whole call sign. Anton 3? Yeah, this is Anton 3, Anton 3 radio check. Okay, good, thank you. This is Anton 4 radio check. Radio check, good, thank you. Okay. Okay. First squad. This is zero. First we'll establish the two tracks into the call. Vi kör två then omgångar. If the, these tracks will be ready, please go at these tracks. Linus, du är i röd omgång. Warsaw, du är i blå. Vad menar du med omgångar? Ale się nie ruszyły w ogóle. A oni idą dopiero do nich, okej. Vem är Warsaw ens? User disconnected from your channel. Suki. Okej. Du blå, gör det till blå omgång. Dator i kvot påpåviada. Hur byter man? Med self interaction. Sen team manager. Control windows. Gdzie? Weź to ogarnik. Warsaw. Wenberg blå. Just nu ska vi ladda de här. A on jest teraz w samochodzie. Radio check. Resten är gröna. Ja, gröna. Radio check. Den stora. No, potrzebuję tych ciężarów. This is 240, radio check. Say again. This is 240, radio check. Stage, skulle jag vara grön? Ja. Good, thanks. Gaming, du omgång blå. Boris, run your test. Engström. Yes. Du är i röd omgång och det är första omgång med mig och Linus. Taget. Rätt säkert. Nej, jag... Det är inte skrom då. Lite. Ninja man, du är engineer eller? Ja, men jag kan inte få fram min mind detector. Vad har du för mind detector? Jag har vanilla eller ace. Mind detector detects mine all mines in, detects all mines in range. Det är vanilla grejen alltså. Boris, radio check. Jag tror du har en panel för det om du... 5-5. Jag vet inte vad standard bindingen är för det, men den du växlar, den du sätter på, vad heter det, GPSen. Med. User joined your channel. Den här minimappen. Precis till höger om... This is zero to all call signs. Please use your call sign scrolla before you olika paneler make, make a communication. Precis vänster, den över vänster. Gjorde jag någonting där? This is 4, please repeat, last. This is 0 to all call signs. Please, every squad, to use your call sign before you will make the communication. Good. Roger that from 4, out.
Fixar du den, Ingeman? Japp. Okej, okay. Så grön omgång. Noel, vad är du för roll? Jag är grenadier. Okej. Okay. Grön omgång, ni kommer få som jobb att kontrollera alla fordon som kommer in till vår checkpoint. Jag fattar. Ni får det skitiga jobbet. Tack. Snällt. Isamt är det för oss. Jävlar, man kan kissa, vad realistiskt. Okej, okay. Sage, fråga. Ja. Får vi döda civila? Inte om de inte utgör något hot för oss. Om de tar ja, upp om ett... Om han kör mot oss snabbt. Då är han inte civil. Precis. En civil stannar. Okay. Som vi känner att det är ett hot, ska vi skjuta honom. Ska vi vara i fyran? Ja. Sage. Kör checkpoint 4, ska vi vara där. Ja. Tack. Hur kommer vi dit? Du vet jag inte. Hur ser man vilka som är med i grön? Det bara kolla på. Ser på namnet. Vill du ha grön? Men det brukar finnas en typ lista. Va? Ja, men det vad vill du ha A-tänd grön? Röd och blå grupp kommer att stå vid checkpointen på var deras sida och hålla längs vägen. Grön, medan grön är beredd på att gå fram och stoppa fordon. Okej, lyssna. Så vi håller runt omkring försvar bara. Jag kommer dö först, eller hur? Taget. Ska vi hålla checkpointen alltså? Vi ska kolla bilarna. Så vi ska väl... Ska alla i fyra vara i checkpointen? Eller ska bara vi tre vara i checkpointen? Alltså roadblocken menar jag. Hela vår grupp ska vara i checkpointen. Men är checkpointen och roadblocken samma? Finland ska ju... Ja. Svävans bussar för mig. Antar du. Gaming, vad fan. Flyget är så... Jävlar! Jag fick ju siktet ifrån. Sage. Ja. Är checkpointen och roadblocken samma? Ja, det är samma. Okej. Okay. Jag tror inte du är utmarkerat som checkpoint eller roadblock. Boris, this is Zero. Please finish your stuff and put the logistical track into the column. Here, Boris, we're loading last gun. Soon we'll be ready. Roger that. Okej, jag vill ha någon från röd eller blå utan ryggsäck. BRDM2 vehicle. This vehicle will be in the front of the column. De har redan tagit kulsprutorna. Är det någon som vet om vi har ammunition i närheten? Boris, roger that. Bilarna är fyllda. Där borta. Min gubbe har fastnat. Bilarna är fyllda, Sage. Okej. Det finns både till RPG och till lite allt möjligt. Vad fan händer med den där bussen? This is zero to all call signs. Please make sure that people have enough medicaments, medicines and in the noctovision goggles. Alla har NVGs, ja. Ja. Googles. Det är rätt så nice att vi är många folk här. Finns det nu mer ammo att hämta någonstans? Bilarna. Där borta. Plocka ammunition där ifall ni behöver. Men kolla om man kan få plats med extra bomber. Och jag lovat spränga fientliga bilar med granater. This is zero. Om bilarna är fientliga så får vi använda vad som helst. Okej, toppen. Jag kan inte spränga en bil med den där nu, vet. Men de kör ju bara labb här, det är lätt. Du, men de kommer inte sprängas. Men det kommer, de kommer inte att vara sådana kvar i bilen eller vad? Anton 4, can you read? Rurka jednorazową, RPG-18. RPG-18 na plecy w razie czego, jeżeli nie przekracie 30 pila. Anton 4, this is zero. Over. W innym przypadku nie ma takiej mowy. Będziecie za ciężcy. Anton 4. Anton 4, please move mode in on the second UL track. This open top. Copy. User left your channel. User joined your channel. Weźcie opaski zaciskowe na checkpointach, może to się sprzeda. Tak jest.
Paski zaciskowe i stazy. Każdy musi mieć minimum stazy. Tu Borys, masz, zgłoś się. Dawaj. Jaka pozycja w kolumnie ma być dla amunicyjnego? Dwójka, ile mam najmniejszy przy BN? Trzeci, za Urelami. Dobra, niebiescy, kończcie, zawołajcie czerwone duchy. Przyjąłem, bez odbioru. Lizard gotowy. Dobra, Lizard do szeregu. Borys, na początku dwóch ludzi do BRDMA z działkiem, zamyka PWP medyczne. Przyjąłem. Samtliga uppsättning i andra lastbilen. Vilken andra lastbilen frågas? Den som är nummer två i ledet. Anton Doyle, this is zero, please mode in on the second URL track, transport track, this open top one. Copy that. Engineer, did their job. Jestem saperem, wiesz. Jag uppfattade som att det här är den andra lastbilen. Ja. Utan bråkar på ryska. Eller är det ukrainska? Bilar att ingen vill köra. Tre magasin i RPK. Men den är FPS när jag har. Jalko, när bilen börjar prata ryska. RPK. Är du ryska? Polska. Samma sak. Anton 3, come to the ammunition site. Ryssarna älskar Polen. Anton 3, come. We need extra 2 minutes. Polacker jag känner skulle komma med på att... We need extra 2 minutes. Det är weird. Edge that. This is Anton 2, everybody on Ural. Är det någon som har extra RPG? Vad sa du? Jag behöver extra kort till RPG. Vilken RPG? Anton 1 is already ready. Ska vi testa att göra såhär då? Om vi lägger en gillar. Anton 4 is ready. Ja, det. Roger that, Anton 4. PG7 igen. 4 is ready. Alltså, ska vi testa att lägga en gillar? Nej, du behöver inte så mycket fler. Tre stycken. Vart på kartan är vi? HQ, högst upp. Vet du, ska skjuta en fyra också. Högst upp i mitten eller? Jaha, är det den där blåa rutan? Ja. Bakom. Ja. Okej. Jeszcze słyszę, w pojeździe są trzy PSO. Stalker? Tak. Dobra, dwójka. Boris, this is zero. Please establish and put on the end of the column BMP medical one. Lizer interrogatik, właśnie to jest do uszu odbyt. Tak, tak, tak. No neguję, nie puszczam z chwili do uszu. Tak. Zero, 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 zero. Zero, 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 zero. I don't. Anton 3, same me when ready. It's Anton 3, copy. Rowen, mogę. Ja, bo hentar jak tak. Dobra, Psycho,
Wyjdźcie, zobaczcie z mojej placy. Masz na to... Teraz malon, a materiał finns. Det är i den lilla lådan, precis bredvid skyddmaterialet. Man ser att jag ser på väg då. Ja, jag hittar dem. Są tutaj skrzynce. Dobra, lecimy już do tych pojazdów. Czerwony do pierwszego, niebieski do drugiego. Jazda. No, przejął teraz. Dobra. Wydujcie jak gotowi. Tak jest, mi interesują, bo dziś ładnie. Wydujcie jak gotowi. Dobra, to pójdźcie jeszcze dobrze. Dobra, do pojazdu. I teraz, albo dobra, pokaż, nie, to będzie ważniejsze, żeby to zrobić. This is Anton 3, we are ready. Roger that. Column will start in 2 minutes. Be advised. To przy okazji już 6 trenchów tu. Hey guys. Sorry, I'm speaking Polish, but this is you have you for from 4. You have influx? Yes, yes. Yes. You have entrenching tools? User left your channel. Yes. You have good spirit? Of course. Yes, yes. I don't have an... Do you have Polish doctors in Sweden? What? Probably, yeah. Do I need an entrenching tool? Maybe. User joined your channel. Oh shit. Wait, I'm just gonna go get one then. Spawn the things in some order. Alltså, det finns en spad i lastbilen. Var det sent? Jag har tagit den. Ja, lite sent nu. Är tillbaka den? Det finns en mobil. Det måste jag på riktigt lägga tillbaka spaden. Ja. Knulla fita. Så, jag kommer. Oj. Va? Knulla fita, negerrumpa. Knulla fita, negerrumpa. Snulla fita. Säg, kan du höra med befäl vad vi ska hålla för konvojhastighet? Vilken jävla läge. Harry, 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 Harry. User in your channel timed out. Harry, det jag pratar. Zero from Anton 4. Come in. What's the speed limit for the convoy? 40 kilometers per hour. 40 kilometers per hour speed limit for entire convoy. Copy. Okay. Be at the end, please move. We are starting the convoy. Vad fan är felet på? That's very harsh. What is, we are starting, push the BRDM, we are going to start it over. Yeah. Rasmus är ruven, det är ruven. Kör vi gubbar? Äntligen, efter en och en halv timme. This is zero to all call signs. We are going to start sabotage. Please put all vehicles and make gathering around the HQ1 point. Headquarter 1 point. Please go there with the vehicles. Jag pussy. Vad sa han? Jag pussy. Jag pussy. Han sa pussy. Vänta, är han från Ukraina eller Polen? Jag vet inte, vi vet det. Polen. I sådana fall kan vi säga... This is zero to all call signs, please make sure that your soldiers know the rules of engagement. We do not engage at will, only engage on my command, only engage on my command. Any strange contacts, please report directly to me. This is Anton 3. Anton 2, copy all. Morris, copy all. Okay, Anton 4, copy. So, Anton 4 and Anton 2 is together, so we do not fight people until high command gives the order. So, you do your job, you have checkpoints.
and we hope nothing bad happens today. Remember, nula tita, negeru ba. Vad hände? Han sa något väldigt underbart. Något väldigt underligt som inte är så bra. Bra skit! Fan, kan du inte köra, Engström? Asen i botten. Var det sill framför så slår jag still tyvärr. Åh, vad fan? I'm actually, you will laugh at this for, but I'm actually a Polish doctor. I want to go to work in Sweden. User left your channel. Oh, Sweden really? Is better. Yes, yes. But I was in Norway for 1 month. Norway is like. User left your channel. Norway is bad country. Sweden is what best. What? User joined your channel. Which commanding officer in for? That's me. What do you say about Norway being better than Sweden? Norway is not better than Sweden. User joined your channel. Copy that. Right. What did copy for? Well, what in the hell? Oh, what the fuck? Okay, report. Snorter avsittning. Eller ska vi inte hoppa av vid checkpointen? Nej, vi ska hoppa av vid mitten av bilen. In the front of the bar. Vi ska hoppa av vid mitten av bilen. Okej. Boris to Mars, we are on the status of our, where we go next. Headquarter 1, boy. Headquarter 1. Roger that. Dobra, dwójka, będziemy desantować się w HQ Point 1. Ustalę tutaj marsz. Jak to ja mam bombę na pomiędzy mine detector? Skoczymy na HQ 1 i pójdziemy na 40 mniej więcej. User left I love channel. Swedish people, they User are joined your channel. Alpha people. I want a big TT Swedish grandma. Good luck. With white hips. Are you still a white country or Muslim right now? No, Malmo is all about immigrants. Let's go. Ah, how's it going? Two to zero. Should we go to 2 point? 4 på mig. This is 0, confirm. Please go to the second point. Just, should we go copy on that. 3 position? Yep, please go to the position 3. Do we also get vehicle? No, not for now. Okay. Okej, alla här. Vi kör kolonn på mig. Röd, sen blå, sen grön. Framåt, framåt. Zero from Anton 4, we're moving out to the checkpoint. Roger that. Please take the track with you. User left your channel. Halt. Halt. Four copies. We're already halfway, though. Do we need to grab the truck?
Okay, Boris will take the drugs. So go there. Go there. From what? 4 copies. Kan vi möta på vissa här eller vad vi nu möter här? Jag vet inte, vad är det vi möter på egentligen? Ryssar. Okay. Är vi vid gränsen nu eller vad är vi? Närmar oss. De lär väl inte vara på oss nu direkt. Finns det något så att jag kan kolla vad vinden eller vad, vilket håll det blåser åt? Ja, det finns en keybind för det. En hopp. Jag minns inte vilken. Shift K om jag inte minns fel. Jag ska testa. Jo. Och halt. Vi fortsätter fram. Anton 1, kom in. Är det våra fordon upp till vänster på vägen? Det känns sjukt roligt. Vid vägspärren eller? Nej, den kördes på vägen bort. Ja, fortsätter. Jag aktiverar nu min rangefinder. Du klickar. Ja, så det är inget sånt där. Okej, det var så enkelt. Ja, det är så enkelt. Vissa måste man ju trycka 10 eller R nu för att aktivera. Ja, men då provar man samtliga. Halt. Jag såg bara inget. Grön omgång, ni kommer att få agera mellan betongbitarna här på vägen. Stoppa fordon som försöker ta sig förbi. Jag vet att vi ställer oss där framme då. Vid bomarna? Ja. Det är ryssarnas bomar, så det är nog inte så smart. Det där är deras del av gränsen. Ja, åh, oh, no, fuck. Alltså, oh, jag fattar. Man märker det. Och lite hög upp i ditt. Där står det ju en ryss till och med. Så grön omgång, ni stoppar bilen efter första här, men innan andra betongbiten. Så här i princip, med andra ord. Och jag vill ha en man vid bilen till att börja med, eller två max. Vi kör två man vid bilen. Tredje står vid sidan om. Jag vill att ni en man samtalar med personen, den andra genomsöker bilen efter farliga saker. Om ni hittar något som är farligt så rapporterar ni in det på radion och säger åt personen att hoppa ut bilen omedelbart och tillfångata honom. Har ni på er buntband? Jag ska kolla. Buntband. Cable ties. Aha, jag tror ej jag har det. Jag har inte såna. Jag inte heller. Jag lägger ner 10 stycken. Ja, perfekt. Men fråga. Min mind detector, den är liksom som en minimap här på sidan. Ja. Om den detekterar en bomb, kommer det upp då? Eller? Det kommer upp som någon tryck, tror jag. Okay. Någonting som har anerat så kommer det upp då. Jag öppnar det också. Då, så jag kommer bara stryka bomb. Jag kan ta kommando och göra en grupp. Ja. Men då var det som han ska köpa. Alltså på bilen, under bilen, allt möjligt. Mannen har koll på att köra upp en samvete som kanske inte ska vara genom att köra upp en samvete. Men om jag ser en bomb. Skriker du högt och tydligt på vapnet så du inte står siktad? Om den inte är armerad, alltså om den ligger i bilens inventory eller något sånt, då är det okej. Nu kommer det bil. Då tillfångatar ni personen bara, föraren.
Resterande vi håller oss bakom här vid bommarna. Blå omgång, ni tar hand om själva bommarna. Ta upp och ner när bilarna passerar. Röd sitter i bunkerna. Please stop and make the inspection. Får jag gå lite längre ut vid backen? Säger engelska, vi ska snacka med varandra. Vem? Du? Backen. Du får stå uppe i bunkern här. Okej. Det är ju med att ukrainare och Bakgrund som vi spelar med så blir det ju... Hur många var ni blå? Är ni två? Ni är tre, va? Okej, en av er bemannar kulsprutan här på sidan. Jag har ju min RPG så jag kan ta det. Jag kan ta kulsprutan. Ja, Varför de blända oss men inte vi dem? Blå och röd omgång. Vi får se till att hålla koll på ryssarnas vägspärris och se ifall de gör något fuffens också. Blå, ni bemannar kulsprutan och den här strålkastaren också. Det är här bak. Nej, det var inget. Kan de inte stänga av den där lampan? Är det en bil som kommer? För blinda fiender. Japp. Låt som naturligtvis. Hoppas rysterna har solglasögon. Vem är det som använder lampan? De och vi. Ja men alltså, vem använder vår? Gemit. Jag tror inte vi behöver på våran lampa, vi ser bra. Bara kolla lite höger och vänster sängar. Smyg sig på oss. Du använder ju maskingeväret. Va? Hur kör jag? Hur kör du? Du kan inte köra ett gevär. Det är en sak du skulle kunna göra och... Jag tror han menar, vad är maskingeväret? Ni där bak, skulle ni kunna titta runt på våra högra och vänstra sidor? This is zero to all call signs. Please make sure that your units are on the right checkpoints, not on the front line, but on the checkpoints. You can cover also front line, but Sage, checkpoint is the most important. Divine. This is 2-0. 2 is on the checkpoint and maintaining. Roger that, Anton 2. User left your channel. 60. Hur sätter man på lampan på vapnet? This is Anton 4, we're also on the checkpoint. Nothing's happened so far. We can see some Russians, but it's very calm. Roger that, thanks for report. Ja, så pressen 60. Inte så, alltså det är omgivet av gräs här va? This free, we can see a flare on the sky. Say again. We see a flare on the sky. Roger that, be aware. Grupp 3 har spanat en flare. Ja, vi ser den till västerut. User joined your channel. RPG? Jävlar. Anton 1, kom in. Vart kom skottet från? Sydväst. Det är grad 120. Från träden. This is Anton 2 to all of your confines. Uppe från träden. Jag tar eld från bunkern. Jag tar eld från 240. Anton 2. In i skydd. Jag är trött på Anton 2, we're taking message. Besvara eld. Besvara eld. Försöker de träffa oss? Säkert. Besvara eld, Anton 2. Jag tar enemy message or artifier. We are taking cover. Är det mot bunkern eller? Skjuter de från deras vägspärr? Svar nej, jag skjuter bakom. Bakom deras vägspärr? Bil bakom! Stop firing. Eld upphör! This is zero
Auto, I'm shooting to... Sjukvårdare. Ja. They're shooting at us from the other side. They still all take care of you. Oh fuck. Jag vill ha samtliga tillbaka till bunkern. This is Anton, so we're taking cover. Grupp tillbaka. A lot of enemy, RPG-fire. Det kommer fullt med RPG från sydväst. Jag kan springa in på springen. Gör du det? Edek, you're hitting? Det kommer fullt med RPG. The Russians are definitely shooting at us. Anton 2. And these people are... We can't fire. Fucking Ruskies. Yeah, they opened fire first, and I don't know what they're oh, doing. Oh shit, you have an injured person, I will help you. We need to call to our headquarters to stop this fire, because they're wasting us. Please do, please tell okay, them. You're good. Anton 2, I'm approaching with UAZ, car. Okay. We can't handle this for much longer. Find the cover, Michael. Yeah. Okay. Har vi folk som är nere? Svar nej. Okej, vi har pressen här som ska skjuta skjut. I see the fucking APC on. Jag blöder fortfarande ur min ena arm. Ja, det är eldupphör för oss. Eldupphör håller i skydd bara. Två fientliga soldater där framme. De försöker lösa konflikten via radio. Vi kan slänga lite rök med dem som det behövs. User left your channel. I understand. I'm trying to do it. Jag tar just nu hand om Linus eller någon annan som är skadad. Jag, Noel är skadad fast jag vet inte hur allvarligt riktigt är. Ja, då kan du vi har man ner på vänster sidan av vägen. Okay, Ukrainian first. Stay where there. Don't open the fire. Man down. With Russian forces, okay? Just don't open the fire. I'm moving to you, bro. Ska vi bygga entrenchment någonstans? Boris, this is zero. I mean. User left your channel. User joined your channel. This is free, we are under fire, this is free, under fire. Jag är skjuten i bröstet vid en tunga maskingeväret. Ja, jag har kunnat... Har du inte bandage själv eller? Jag är bakom bunkern, så om en sjukvårdare kan komma. User joined your channel. Finns det vård någonstans? Man kan få... Ja, var det? Jag sa det, jag sa inte. Jag har fortfarande eld från ryssens ut. RB... Boris, this is zero. Come in. Har ni inte bandage själv eller? Det går för kompass. Jag tror det kommer RPG från nordöst. Låt sätt. Ja, jag hör den också. Jag måste också säga, vi skjuter ner båda armarna. Har du fixat? Det var någon som blev typ ihjälskjuten på sidan vägen. Jag har redan använt. Har du ett eller? Våran, vet du om våran sjukvårdare vart är? Coolt. Vart för sjukvårdare är? Jag vet inte. Det är han där borta. Anton 3, status, this is you. This is Anton 3, the fire user left is your channel. We are not engaging. User joined your channel. After that. Ligger det någon som är skadad på andra sidan vägen? Anton 3, this is you. How many met is user disconnected from your channel.
Yeah, yeah, what's no, we don't have any medicines, we have only free ammunition to medicines. Oh, yeah, but it's in the bunker. Ja, det gör det. Här bakom här. Två man nere vid vägbunkern. Vägbommen. Har jag ett turner på min vänstra höga arm? Jag tycker vi sitter bra här. Jag vet, nej. Jag tror att vi skulle stoppa bilar. Gaming, skulle du kunna ta dem? Listen, soldiers. Var kommer de där RPG-en ifrån? 5 minutes, medical support. Ja, Det är en kille, doktorn, vi behöver inte bäst sidan vägen. Han har, alltså han har knappt något blod kvar. Ja, men han... Han är redan död. Okej. Two good soldiers died. Vem är våran sjukvårdare? Engström? Ja. Vart är han? Jag är bakom bunken. User joined your channel. Okej, okay, ta han som har dött RPG. You know, these Ukrainians are pretty much... Jag vet inte vart det var den till, men om det kommer att vara fint får den. Man kanske Engström, jag har en snabb fråga. Ja. Hur länge behöver man ha på RPG-en? Hur länge du blöder? Hur vet jag när det slutar blöda? När du bandagerar. Rocket launcher here. Ja, okej. Ska jag göra det efter jag tagit på tourniqueten? Du bandagerar dig först. Okej. Herregud. So we should go where? To the to our base or to Ukrainian checkpoint and try to check this out? Because I think we are now stuck. I thought we should go. User in your HQ. Channel timed out. Okay, so we are going to our HQ. Nu skottlossning från sydväst också. Men. Okay, guys, so we have a dialogue with Russian. Engström, vad betyder att jag har en large revolution? What? Är den fixad? Oh, fuck, you have a wanted person. Yeah, we do. It's our boss. Är din kopstel blå? Okay, do you have any black for him? Yeah, yes, I'm yes, of course, we're very well prepared. Very good. I'm working on it. Okay. So try to go to the HQ, yeah? He's just sleeping. We will go Har jag ett turnier inte långt, för jag... Det stod att jag har två, men jag kan inte ta bort. Okay, just explain for... Jag löste problemet att komma hit. Vad ska vi göra? Engström, vart Engström? Säg då här. Jag har flera blöder som inte kan gå ut på. Jaha. Någon kanske ta long range och kommunicera med high command. Kan folk chilla lite? Det är helt kan få lösa detta. Du är helt okej. Jag har en tourniquet. Jag ska gå lite de där. And do not fire. Well, lyssna på dem. Pika inte, öppna inte eld mot dem. Vad sa du? Öppna inte eld, pika inte, håller du skydd. This is free, we are taking fire. Jag satte på en tourniquet, men du slutar inte blöda. Nej, det är för att du inte har bandagerat det. Jo, jag har tagit båda mina bandage. Ja, men det är riktigt. Jag har gjort det på rätt sätt. Sage, man har Sage bra det. Anton far. Så, nu kan du ta bort din tourniquet. Jättebra, det skjuts. Vad händer? User left your channel. Gott folk, om ni kan ta era platser istället för att springa runt som huvudlösa hönor. Ska vi ta våra gamla platser? Nej, svar ja. Jag ställer i skytt så ni inte blir skjutna. Behöver jag... Fixa mitt blod. Anton ger den i sig. User joined your channel. User left your channel. Jag ska ställa mig där framme, som innan. Marsmålsvalen, jag inte blir skjut. Ställ dig på er skjut och bli till skjuten.
Donbass bredvid, så stå bara still och håll dig på din position. Ja, det är lugnt nu, Joel. Tack för hjälpen. Får upp sig, kör du händer? Ja, jag jobbar på det. Ser du om du behöver hjälp med något? Hallå, hallå. Det är faktiskt ett episkt snäll. Ja, det här var ju... Det är inte speciellt snälla... Hur går det för Mr. Enginer? Om man satt här så blir inte skjutna. Hur går det för Mr. Enginer? User joined your channel. Om du behöver mer med dig, alltså... Om du behöver en... User left your channel. Hallå. User left your channel. Nära i skogen. Eller bort är nära. Var så är de nära? Bort är nära. Skadade i bunkar. Skogen är rakt fram. Jag är skadad i bunkern RPG. Besvara elden. Co mamy czekać, czy co robimy? O, drop personel w bunkiem. W sumie nie powiedzieli. Zero, this is Anton 4. Ten bunker, we weper. There's some people at the HQ or back at base respawn requesting pickup. Bak till den bakaste bunken. Jag tar mig inget ut bland skottarna. We need transportation from the respawn point. From our main base, yeah. That's an affirmative. We have formation about what are theirs? User in your channel timed out. Jag satt och så sa jag till dem att skjuta RPG och så allting. Och så jag bara, oh shit! Och så stängde sig. De hade ju massa folk i skogen borta vid roadblocken. Jag fattar inte varför de började panga på oss. Nulla fitta negerumpa.
Jag sköt i alla fall två stycken innan jag dog. Ja, jag vet bara att jag försökte se åt våra folk att kunna skjuta på dem. Tja. Mikael, se sina tem obecnym Is the medical supplies någonstans? Det finns väl där. Ja. Nice one man, very racist for Sweden. Ja. Malmö is best day of my life. Oh no. Malmö, take, a lot big... of Muslim immigrants. Yes. Malmö is best. Yes, I love Malmö. Yes, I live in Malmö. Shut the fuck up and don't mock me. No. Okay, report it. I have I have nice girlfriend in Uppsala. Nice one. I buy nice food in Stockholm. I buy my wife in Malmö. Very cheap way. And Uppsala is best city. No, okay. Malmö. Very nice hotel. I will touch down upon this on the debrief, report it and join BAM. Guys, you wanna see my dance move? Look. No, man, I wanna see you BAM because I don't give a fuck. This is how much I care. I think our transport is here. Okay, wait. I have all on shadow play. Enjoy. Hello. Hey, people. Hey, people. This is here. Robin here. Bra. There's a rope hanging behind the truck. Nie kupa na dwójkę, bo tam się najbardziej rozpierdzili OPL. A tak jesteś? O, jestem. Bo inaczej kurwa nie damy rady. Ej, ciebie to warto przeros. Jej pierdolą na tym palce, gdzie są Night vision, sikte. Du har night vision tryck på en.
Ja, mer men inte sikte. Så jag kommer att krya på, jag kan inte skjuta eller något, jag behöver se jag. Men det kan ju, man kan ju se med mig som du har sagt. Ja, ja, men ja. Guys, can you stop the truck so we can jump off? Also, thank you. Sydväst tar vi skott, jag vet inte om det är vänlig eller inte. Eller förmodligen inte. Skjuter de på oss då verkligen? Nej, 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 de skjuter inte på oss, ja. Så var fel. De skjuter, det är de som är närmast oss. Jag tänker att vi kanske bara ska skjuta lite random skott emot fienden. Du säger. Ja. Men jag vet inte vad jag ska besvara eller på banan. Det som sköt mot oss, tror jag. Va? Jag är inte helt säker. För jag försöker typ krypa fram dit och lägga en C4 där. Alltså jag är allvarlig. Och då deras vägspärr sköt mot oss? Ja, jag tror det. Ja. Ska jag försöka krypa fram dit i mörkret och lägga en C4? Vi ska inte spränga den vägspärr. Då kommer vi få väldigt mycket skit. Det kommer en innan bil, sa du. OSS, OSCE. Tänkte att de sköt mot oss. Det är vi rätten att spränga dem. Fast de sköt ju faktiskt RPG mot vår vägspärr. De sköt inte mot oss faktiskt. De sköt över bara. Men en RPG träffar mig. En RPG träffar mig så jag dör. Gott folk, vi tar eld. Kan ni finna var det vi tar eld ifrån och besvara den, tack. Kolla syd, sydväst. Ja, en fråga. Helt ärligt, ja. Jag skiter i vilket. Ser ni någon figur skjuta? Va? Är det andra laget här som vi pratar? Jo. Jag kanske stannar lite längre bak så jag kan få bättre position. Okej. Få vad? Jag är recon. User left your channel. User joined your channel. Oh, shit, shit. Zero, zero. Say, this is Anton 1. Oh. Come in. Be advised, almost half of our squad has been eliminated. We've neutralized enemy BMP and BRDM at neighboring enemy outpost. We don't User have our, your channel. Our commander and his second in command is also KIA. Awaiting order. And we leave. Also be advised, neighboring enemy checkpoint is also almost entirely eliminated. Only one or two enemy infantry has been spotted. Sage här, hur ser ut vid vägspärren? Totalt fucking jävla kaos. Jag anlände precis. Vi är just nu tre man. Jag har ingen sjukvårdsmateriel kvar, stort sett. Taget, vi anlände precis tre man till bakifrån när vi blev beskjutna. Är det någon skadad? Zero from Anton 4. Kom in Anton 4. Beware, Anton 4 is taking heavy casualties at roadblock 4. Roger that, I will support you. Yeah, we're trying to stay in cover, but they're shooting RPGs regularly.
Ja, det är bara jag och Ninjaman strax norr om vägspärren. Är ni fortfarande uppe? Jag är här. Ninjaman är nere, jag ska försöka bära honom till vägspärren. Har fattat. Är det säkert att ta sig in? Jag vet inte. Folk svarar inte på om vi tar eller inte och jag vet ingenting just nu. Vart är du någonstans? På vid vägspärren. Den bakre större... Var är squash? Squashen. Är det fler som är vid liv? Du tror på Jörgsbämpet, va? Jag har Jörgsbämpet, va? Ni är på tredjan. Linus och Noel, va? Ustav się w okolicach punktu HQ2. Spróbuj tam zorganizować jakiś punkt. Har du blod kvar, Kory? Druga połowa oddziału niech zapewni w tym momencie transport uzupełni i rozwiezie ludzi po punktach. Przyjąłem, zadam ile ja mamy ludzi. Tyle na pika, för zero for Anton 1. Ni måste bara öppna eller så mycket ni kan på det stället då. Be advised, enemy BMP2 arrived at neighboring checkpoint. And it, so can you it appears that he opened fire towards our position. Okay, I see, I am on the first checkpoint. Jag är bakom bunkern nu. Ja. Ninjaman kommer behöva blod. Nu ska jag se om jag kan få in någon sjukvård dit. Ja, alltså för jag har ingen vätska kvar. Jag har inga splints kvar. Det kommer RPG västerifrån. Har du kollat fordonen? Ja, jag tog ett lilla som finns där. This free we are under fire. User this is very hard hand. Under fire. Urgent advent. Retain fire. This is 2-0. RPG from west sydväst. This is 2-0 report. Come in. Zero. This is 2. At checkpoint 2, enemy is overrunning our position. We are continuing to control checkpoint number 2. I'm copy. Det är ju tråkigt, jag kan inte göra någonting. Roger that, I will send you additional troops. Copy that. Be advised, enemy have ATGM, BRDM around grid. Around grid 054080, it engages checkpoint number 1 and checkpoint number 3. Du måste sätta... Maras, Anton 1, potwierdź, że mamy wycofać się na HQ2. Personen som är i bunkern ser ju exakt var han ska komma ifrån. Jag träffar mig själv. Oj. Jävlar, jag träffar. Försöker jag utmöja mig på oss. Jag blir träffad. Zero from Anton 4. Come in. We're under heavy fire and we're out of medical supplies. Is it possible to get a medic to roadblock 4? After that, I will try to connect you with Boris, and Boris will send you supplies and men. Copy. This is zero. This is 2-0 report. Come in. Number two position is overrun. Enemy infantry is on the point. No friendly forces in the area. Have we no one? How many people there do you have there? Zero. Roger that, where are you now? Sister, at HQ. At the main base.
have ingen form of resupply. Akta ligg! Okay. Is there Boris? Yeah, yeah, I'm making contact with Boris. Further on this, sir. Łukasz, zgłoś, tu zero. To Łukasz, zgłaszam. Zmiana planów, jak się teraz działania podejmujecie, gdzie jesteście? Jesteśmy na spawnie, przyjmujemy nowych do zwiedzenia checkpointy. Przyjąłem, upewnijcie się, że nowi muszą pobrać, każdy oddział musi pobrać po jednym ATGM-ie, wyposażyć każdy oddział w jeden ATGM, jak najszybciej rozesłać do dwójki i do czwórki wsparcie. Przyjąłem. Anton 4, this is Zero, we will try to make a support to you and supply you with medical and troops in a minute. Ja, jag lägger på lite mer. Jag blöder på två ställen nu. Ja, det gör samtliga. Jag gör det själv med. Jag ska försöka backa och ta en bättre position. Jag tittar vad jag kan göra. Vi skulle ju kunna så. Låna lite grejer från Vänström, eller vad han heter. Nej, Vänström, vadå? Men han som, vad heter han som står och bara springer? Vennberg, han finns ja. Inte ens här. Ja, men jag menar vi skulle kunna låna lite medical supplies av honom. Kommer inte åt hans grejer. Det kan vi ordna. Jag har redan försökt att skjuta honom, det är gott. Aha. Ja, du kan ta av din tourniquet. Ja. Ja, tack. Kan ni hitta vettiga platser nu och... Ja, jag ska gå lite mer till höger här. Alltså, när fan det känns, alltså, om vi står jättemånga i en klump så kommer vi bli träffade av varje explosiva skott vi skjuter. Ja, alltså, vi kommer inte... Alltså, vi har knappt några medical supplies. Så vi kommer inte kunna hålla det för så länge till. Om någon hittar blod så behöver jag, för jag har förlorat ganska mycket. Boris, det är allt fler än vad man behöver. Säg till ner igen. Over. Du har ju med någon att jag ska komma tillbaka precis vid ett barnet. Maras, Antoine, we have... Ja, vi försöker fixa det. Boris, repeat the question. Vi kan höra ett fordon sydväst om... Anton 3, need supplies. How copy? Copy. User left your channel. We need some ammunition to AK and some ammunition to grenade launcher. I found a seed, Sylvester, have a fordon. Alltså jag tittar över nu. Tryck Ctrl och VS eller C eller något sånt för att kolla på olika ställen. Boris, user joined your channel. Do not engage with BMP. Do not engage with BMP. User joined your channel. Fan, det som händer. Anton 1, report status, how many troops you have on the first
Hallå. Kan du komma över då? Jag tar med en massa medical supplies för jag har rätt mycket plats. This is Anton 2, on route to point 2. Ja, vi bara tar med så mycket ni kan. Se om vi kan åka med en hela. Ja, och sen när du väljer över så börjar jag göra tryck sen kontroll V igen. Nej, du hoppar av nu. Jag börjar göra CPR på han. Ingen har bunkat. It's where you need to go. What? What checkpoint? 4. 4. Vi har ju för fan tänkt ju jävla först, det är bilarna. Okej, should we jump in or should we wait here? Jump in. Money from Braden. User left your channel. Boris, this is Anton 3, how about ammunition? Fly. I don't know your way. Vilka är kvar vid vägspärren? Boris, this is Anton 3, how about ammunition supply? Boris, I on the way. Han är fortfarande okej, this is Anton 3. Och Boris, nu vet ni, har tipset där 10 first aid kits i bilarna. Har ni fått hit understöd ännu? Nej, men vi har några jävla... Vi har några djupa här i svarta kläder. Vi kommer med rätt mycket medical supplies. Ja, ja, ja. You need some medical supplies? We have... Yeah, we were pretty low on medical supplies. On 4? Okay. Yeah. I soon send you some. Är ni fortfarande i strid? Nej, vi får inte några skott mot oss. Just nu har vi bara RPG-er som är med oss som skjuter mot ryssarna. Så, alltså, vi är inte i strid. Taget, vi är på väg in två man. Vad sa du? Två man är på väg in. Okej. Var det någon som var nere? Ninja man är nere. Okej. Okay. Är vår medic fortfarande uppe? Jag tror han försvann. Can I just drop you on the free and you just go walk to your checkpoint? Okej. Mara Santon 1, we need medical help for one people. Are you dead? I will check the situation on the main and then we'll come back to you. It's for the stop. Tjenare, jag är tillbaka från döden. Okej, hur går det för er alla som är har dött? För just nu är det bara Noel och jag som lever. Anton 3, this is Zero. How many troops you have on your checkpoint? This is Anton 3, I have 4 folks with me on the checkpoint. Roger that. Anton 4, how many troops you have on your checkpoint? Om vi bara kollar till bilen. Vi har för fan ett surgery kit här igen hos oss. Det var blod vi behövde. Ja, men alltså ändå, så många dog ju nästan för de bara förblödde. Jag har typ 15 liter jag kommer med nu. Jag tar med bandage från basen. Kom in.
Hur ser det ut nu vid vägspärren? Ja, det är för jävligt alltså. Vi alla är nästan döda här. Alla är döda förutom vi två. Vet du var vi går? Vi hade slut på alltså sjukvårdssaker, men nu upptäckte vi att det stod en bil här med 10 surgery kits. Ja, men surgery kits hjälper oss nog också. Ja, men first aid kits och med kits också. Så länge vi får ner blod här så är allting bra. Ja, men det är också. First aid kits och medical kits fungerar inte på de här modsen. Ja, men du plockar ut ett first aid kit och sen får du bandage själv så. Det visste inte jag. User joined your channel. Han bakföll ihop. Till checkpoint 4. Vad, lever han? Ja. Vad hände? Nej, han har inget heart rate. Ja, men han lever. Börjar du CPR? Jag fixar blod. Han börjar precis säga så jag överlever den hela skiten som han gjort. Jag CPR så fixar jag rest. Jag gör CPR. Ja. Då fan den i vägen. Jag börjar CPR. Han... Boris, come in. This is Zero. Here, Boris. Boris, rotate in BMP, and we are meeting in the main base. So, come back to the main base, do what you need to do now, and come back to the main base. Roger that. Ja, det blir det så. Ja, tack. Vi har gått igenom helvetet där borta. Lämna vår medic. Jag vet inte, Engström, men han kommer. Han bör komma tillbaka. 0-0 report. Ja. Come in. Vänber, jag har en TC. We are currently stationed at the second checkpoint. Vänber, jag har en TC till liksom. Jo, han har varit så jättelänge nu. Håller du, eller fixar du Linus? Ja. Du, Sage, ska jag stoppa det fordonet som kommer eller ingen hittat att den ska gå ut på vägen? Vi stoppar fordon om det kommer. Alltså, de har ju mördat oss kors och tvärs. Ja. Men nu återgår vi till vår... Akta, snubbe vid vägspärren, han siktar på oss. Vänstra sidan vägspärren. Skjuta. Behöver vi skjuta han eller inte? Nej, skjut inte. De är ju skjutit mot oss hela natten. Vi måste smida ihop en plan för kommande natt. Vi väntar på förstärkning. Det kom aldrig någon. Nej, de skulle komma med det, men det hände aldrig. Men vi väntar tills vår grupp är samlad. User joined your channel. Det känns väldigt... Ja, det kommer fordon nu. En bil har stannat vid ryska vägspärren. Det är flera fordon till ryska vägspärren. Jag ser inte dem. Till höger, alltså vid roadblocken.
två jeepar rullar precis in och massa soldater. Är där bakom. Sage, se bara till när vi ska öppna eld. Öppna inte eld. De är fler än vi. Jo. Så är det. Det åker en BMP ner på vägen. Maras, du är din kapp och det är den som pågast på så mycket. Sägen. It's Anton 1, we have a armored vehicle approach to us. Nu försvann han bara. Jag ser en kille, han sitter och skjuter upp i skogen. Var det där mot oss? Vi har en man nere. Turman, to tight through there. This is 2-0, we have BMP 2 on our position number 2, should we engage? Jag ser inte vad han skjuter på. Har du rök? Anton 3, I have a civilian... probably medic worker. He want to go to our side and he want to see Claudia or something like that. Okay, do you have any hacked people here? Could you repeat? Uppe igen, do you have any wounded people? No, vart kom skottet have. Från? Okay, so skottet kom rakt fram, alltså för vägen uppe i skogen. Jag blöder och inget skit, inget, alltså bandage. Jag är på väg med bandage. Det finns gott om bandage här. Ska jag komma över? Ja. Spring för livet. Det är bättre skydd här på höger sida. Han sitter rakt fram upp i skogen. Han ser en, så alltså, bakom deras vägspärr. Ja, bakom, uppe i skogen. I träden. Jag tror att jag såg han. Det var han som sköt innan på att skjuta på våra kamrater ner till vänster. Kan inte den här grabben bara vaka? Du, Gim, du har ett sikte va? Är det där bara night vision? Mitt sikte? Ja. Jag har typ 10 sikte. Har vi egna på väg in mot vägspärren? Ja. Hur många? Det låter kult eller ett litet. Eller? Alltså, ett scope så jag kan skjuta an. Så. Ta det. Du är prickskytt va? Jag? Ja. Nej, jag är grenadier. Va? Du har ju sikta. Ja, men jag satte på det precis. Jag fick ett. Okej, jag tror det kan vara... Vi är väldigt nära nu, jag, Engström och Färsar. Ta er in i skydd på högra sidan. Skott vänster, ner. Skydd. Vi tar kontakt österifrån nu, så... In i skydd på höger sida. Var kommer det? Nerifrån den... Österifrån. Österifrån på vägspärren. Vi tar skott... syd också. Syd och öst. Kom in. Skönt att jag blev träffad med. Det var ju också jättebra. Zero från Anton 4. Wait a second, ska vi besvara elden? Det hoppas jag inte att ni ska. Eller vi ska stå här och ta skiten. Kika inte ut. Ja, man gör det. Ja, en nej. Till. Det... Kika inte ut om de skjuter så här. Kan jag inte bara stoppa geväret i trutet på mig själv och så kan jag liksom skit vid det här. Ska
Ska jag besvara elden med mitt sikte? Du kommer inte kunna se. Kika inte ut, sa jag. Jag vill inte ha en tredje man nere nu. Jag är halvdöd. Jag är blöd. Lös det. Du kan ju prata för fan. Kan du väl lösa det själv eller? Jag svimmar av och så vaknar jag upp igen. Alltså jag kommer förblöda om några sekunder. Ja, jag har skjuten i huvudet. Bandagera dig själv då. Ska du ligga där och ta det eller? Jag tror inte jag har bandage tyvärr. Nej. Det var ju därför du skulle ta sjukvårdsmateriell. Det är en trench oss lite här. Har de tagit våran vägspärr där borta? Zero from Anton 4. Come in, Anton 4. Oh. We are very pinned down from both the south and the east. We are not very effective right now, so we might have to fall back soon. That's how many troops you have on this point. Page. Repeat. Yeah. Längsen, tycker du det är en bra idé om jag entrenchar här? We're currently 5 men. Jag också. Ska jag hjälpa dig med Linus? Nej, det är lugnt. Han blev träffad med mer som förra gången. Jag känner på mig att någon kommer skjuta in mig. Oh shit, okej. Den här stora bunken är säkraste positionen vi har, tror jag. Den här med lågt tak. Det kommer från öst och... Så vi försöker ta oss dit. Vilken bunker? Den på andra sidan här. Bara den här rätt över? Ja. Ja, där. Jo. Ja, det är väl att sitta i den här vallgraven här är ganska säkert. Ja, jag kommer efter. Linus, gud. Bra. Vatten är gott. För det är tävlingen. Den sista bit. Oh, nej, lägg dig ner. Kan du säga exakt vart ifrån så kan jag besvara. Gaming, snälla lägg... Gaming, ditt kött, Mongo. Gaming, jag vet typ... Gaming blev skjuten. Jag kollar vad jag kan göra åt honom. Anton 4, this is Zero, what's the situation? Ja, jag är uppe. Gaming blev skjuten i huvudet. Jag är uppe. Det kom in en till bil till fiendens vägstopp. Jag hör bil. Du är bäddat. Vi har vänliga kommer nu. Vi har lyckats göra så. De tar skott, bilen tar skott. Behövde vi någon smoke eller något sånt? Jag tror att föraren av bilen är död. Ska vi se om alltså, vi kan hjälpa han? Vi tog ett skott ifrån det hållet. All units, be advised, we have captured enemy BMP on eastern or in on enemy eastern checkpoint. Do not fire. Alltså vi kan göra det. This is Anton 1. This is Anton 2. Anton 1, repeat message over. This is Anton 1. We have captured enemy BMP on the eastern checkpoint. Hallå, ser du det brinner? Road point där borta. Hallå. Har du några medical saker? Var är Engström? Jag vet inte, men gaming ligger här. Engström är uppe. Johan Adam. Har du möjlighet att vårda gaming? Okay, jag har på mig just nu. Taget, vart är du någonstans? I bilarna. Taget. Hur
hur kan jag ändra den där fyra? Anton 1, disregard this message, the BFP has to be abandoned. Ja men det är bara för han kan... Möjligt precis, ja. Anton 1, går inte från den blå. Jag vet inte om man kan göra det. Templar går. Det står fyra. En user joined your channel. Det jag ser folk. De skjuter. Stämplar av. Får vi panga på dem om vi ser dem? Ja, det, om du ser dem så är det bara skjuta. Fan, gaming. Sitter det någon i den här bilen eller? Ja, jag ville försöka. Rätta user joined your channel. Lyssna. Har ni rök? Jag slängde ut två för att se till att jag skulle göra kan någon, kan någon ge mig bandage? Jag börjar blöda från ingenstans. Plocka från bilen. Is the blood vilken? Vilken som helst. Your channel, timed out. Engström, har du blod? Ja. Ja. Kan du komma till andra bunkern och hjälpa gaming? Det är så jävla svårt att inte Sage, bli kan vi göra så här? Detta är riskabelt, men jag tar bilen som är längst bak, kör ut för vägen, försöker täcka, tar han som är i den bilen och drar in han till skydd. Alltså vi täcker med bilen. Med en bil. Har vi jag tror de skjuter ut oss i bilen. Ja. Sitter en död person i bilen? Jag kan inte se någon. Alltså den kom in bilen och sen så tog den skott. Ja, de träffade glaset, sen så kom det inte ut någon. Det är zero to all units. Jag har två små. Så ska jag slänga dem nu och så försöker vi att rädda han eller? Vart är de? Österut. Där det brinner var det ryssar innan. Okej. Okay. Jag vill bara se någon som jag kan skjuta. Ja, jag ser någon. Och? Två små söta. Öster... Alltså typ där jag tittar, jag vet inte vart han tog vägen. Ja, ser då kan vi freeline. Vid de där skumma ryska flaggorna. Där, jag ser folk. Hur går det Engström? Vid gröna mässan. Vårdar han gräset eller? Gröna mässan, det är 400 meter. Hur ändrar jag min sighting range då? Pitch up, pitch down. Ja, 400 meter. Kom. Jag sätter mitt vapen här som staden. Jag dör. This is Anton 2 to Boris. We require immediate ammo resupply for AGS. Alltså de har ju inte snälla inställningar. Okej, AGS. Okej. Så fort han är uppe så siktar vi nog på att dra oss tillbaka härifrån. Ja. Därför vi kan inte göra så mycket. Vi kan inte göra ett skit härifrån. Ska jag spränga stället? Varför ska vi göra det? Lämna alltså... inget kvar. Varför? Jag vill inte lämna något kvar. Okej, jag kan väl i alla fall lägga en landmina. Varför? Nej, vänta. Det, jag har AP-miner. Såna som antipersoner. Nej. Ja, det är skitbra. De kommer in helt enkelt så strängt. Och varför kommer det vänliga in här? Det blir jättebra. Men vad kanske de till då? Aha. Jag vill låta det som en bra idé, Sage. Copy that, thanks. Vi kan ha sett ett pansarfordon österut. De står parkerat under en sån här grön kamouflagenät. Hur långt bort? 400 meter ungefär. Alltså... alltså, vi är inte säkra på att det är det. Det är lite svårt att se. Jag sa till dig. Tillbaka. Jag tog upp mina brillor. Ja. Eller mina... Sluta göra armhävningar. Okej, samtliga, vi ska dra oss ur härifrån. Vi kommer att göra uppsittning i de två bilarna vi har bakom bunken och sen köra tillbaka in mot Starry Sober. Okej, vi hoppar tillbaka. Vad folk vi ska härifrån? Det är ett pansarfordon österut. Vi sticker nu.
tid borde vi rapportera in det där pansarfordon som står där. Inte nu. Ringar man in den? Hallå, jag är... Vänta. Ja, han är inne här, kör. Katastrof. Zero, this is Anton 4. Bitch, du har dålig rikvål. Jag menar, Anton 4. Kolla, vi kan ha backupen här. Hallå? Lite sen. Hallå? Oh, vi tar skott. Jag är träffad, vi var nere. Jag har fraktur och blöder. Vi har man nere. Jag är också träffad. Så ska vi till platsen där vi först satte av, eller? Så ja. Zero from Anton 4. Jag fixar bandage bara nu. Ja, nu är pojkar. Hur är läget? Vi vart beskjutna på vägen. Vi är lite skadade. Jävlar, vi inte lämnar ni mig att dö där mitt på vägen? Dog du? Nej, men... Vad synd. Okej. Ja, men då behöver inte ni ha några medical supplies då. Vi har en till död här. Vi hade behövt dem för typ en halvtimme sen, men inte nu längre. Men okej. Okay. Ja, ni behöver inte. Ja, ja. Nej. Har vi något splint? Tänk som behöver det. Ja, då ger de till de två andra grupperna som är kvar. Är det bara två kvar? Nej, jag är redan gett igen. Och ni var den andra. Sen är det två grupper till. Ja, men okay. Är det i din bil, eller? Ja, jag har en ryggsäck till varje grupp. Okej, ni som inte har någon sjukvårdsmateriel kan ju nalla då av det. Var? I bilen som Harry var i. Harry visar. Här har ni en ryggsäcksjävel. Plocka ur den. Ha en bra dag. Precis, okej. Oj. Nu plockar någon upp den. Sorry. Ja, men ta inte i... Här... Hur kollar man i den? Ah, sådär. Är den här? Hur kollar man i den? Open. Kan någon plocka upp den här bara? Det ligger bara RPGs där i. Det här är inte sjukvård, det är för RPG. Vart är sjukvårdväskan? Jag har den. Ja. Ja, då är ni alla lagt. Jag pratar inte med dig, Armin. I sjukvårdväskan finns det splints. Det är sjukvård i väskan. Jaha, vilken? Nu snackar vi om RPG och grejer. Jag är Leo, alltså, jag har på mig sjukvårdsväskan. Vem var det? Vem var det? Harry. Som gjorde sig stanna? Vad är det? Det var med skänkdomt. Harry, du har nog skjuten själv. Har vi någon RPG-skytt? User joined your channel. Hallå, vart är den här så omtalade sjukvårdsväskan? Den är på min rygg. Skulle jag kunna få tillgång till plocka den? Plocka åt. Ja, plocka bara. Kan man göra det? Ja. Aha. Hur då? Det va? Ja, du scrollar bara. Vad fan? Så. Du scrollar. Nej, sen så upp den. Nej, inte in min bil och rota. Oss. Säger jag idioten som gjorde mig nästan döda. Ja, vad fan tog min ryggsäck nu då? Nej, det var, nej, det var inte jag, Johan. Jag men anklagade oss. Jag är inte ens spel. Backa, idioter. Backa. Det var spel. Det märks nog mer alltså. Ja, eller hur? Ja, okej, vad hände? Vad fick det, eller vad... Det har samlat över sin... Ska du? Lägga C4 på bilen. Ja, men inte vaktigt att du gör. Snälla. Vad? Det hade varit en höjd proportionalitet än en aning. Ja, och tryck på kontrollen så då har han att ta. This is currently have one OSCE reporter over here, and zero enemy contact. So you have one UAV. Yeah. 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 Yeah.
Okej, jag har en idé. Vi går fina, alltså de kommer tro att vi sitter i bunken. Men ni kan ligga det öppet på fältet i gräset. Jag kan ju glömma, jag sitter i bunken igen. Vi ska nog inte tillbaks till bunken igen. Jag kommer att be om någon annan uppgift. Anton 2 to Boris. Boris, come in. We require AGS and ATGM resupply at point 2 of Capio. Vad är det man Zero from Anton 4. Anton 4 had to leave the checkpoint and retreat back to HQ1 because we were taking too much fire. But we're all up again. Do you have another mission for us? The checkpoint is pretty bad. So find the observation positions in the city where you can watch on checkpoint 4. Do not go there. Just observe the checkpoint, okay? Use the left to attack and join your channel. That's a copy. Okej, samling. Vi ska inta positioner här i byn för att ha sikt söderut mot våran checkpoint. Så ifall fienden försöker ta över den så ska vi försöka skjuta ut dem därifrån. Dock så tog vi tog skott när vi körde mellan checkpointen och byn, så jag vill inte att vi tar oss för långt ut. Så vi springer till huvudvägen som är till vår sydväst, och vi passerar inte röda markeringen. Sätter vi som gräns just nu. Jag förlorar mycket blod. Vi har vi är 7 man. Vi håller ihop inom våra omgångar och så ställer vi upp oss. Vi tar varsin byggnad längs gula vägen helt enkelt. Vet så vi vad ryssarna har för prickskyddsvapen? Ingen bra aning. Okej. Okay. Har det någon betydelse? Ja, eftersom siktet de använder för, om de använder night vision sikte, så blir det väldigt svårt för mig och Vasa. Men kan inte du vara två stycken fiender under natten? Okej, samtliga led på mig. Nej, men det är inte intressant. Vi kan bara stoppa med en. Det är inte någonting som vi kan göra åt oavsett. Det var ju någon av dem hade det långt, för det hade som ett vantage. Man kan väl ha night vision med att man tittar. This is Anton 2 to all call sign. Is there anybody currently at a Russian checkpoint? Over. Ja, jag vet. Anton 4 negative. Anton 2, Anton 3. Jag har inte vätska nog att liksom ge alla blod och sen få ett klick. Halt. Kom ihåg nu att kolla halt bilarna. Har ni inte sagt för din second? Fullt möjligt, jag vet inte. Łukasz, widziałeś tego tyciaka? Nie, nie widziałem go, gdzieś się samowlecie. Vi har ingen RPG-skytt va? Nej. To Boris, brak wegiego kontaktu. Vi har desantowana. Okej, vi håller här bland husen. Sikta söderut. Men håller inom era omgångar. 140. Vi kan köra grön omgång första, mellan första och husen här. Alla gröna här. Blå i nästa. Gräver vi? Gräv så mycket ni vill. Boris, de här zgłosie. Vad ska röd vara? Man zgłosie. Nej.
Dawaj. Czołg przejechał przez czołg, bo checkpoint pierwszy udał się na drugi. Na nasz checkpoint drugi tak udał się? Tak. Przypierdolił się przez jeden. Den här grön ska bort. Ni ska vara längst bort där vid gula huset. Odmawiam. Jag ser ett fordon. This is Anton 2 to Boris. We night is coming. We require AGS and HGM supply for medics. How copy over? Copyson will be our position. Sen kom innan. Robin, będziesz za chwilę. Copy that. Är det deras bommar eller våra jag ser därifrån? De här. Det är våra. Nej, jag tror det är deras faktiskt. Det är deras. Det är en ukrainsk flagga. Ja, jag såg en ryss vid deras i alla fall. Ja, det är deras sida. Du ser härifrån. Det ser ut att vara något fordon där borta. Alltså, ja det är ett fordon. Det var ett. De där presspersonerna som kom innan vid checkpointen. Det är doms fordon. Ja, är de vid ryssarnas sida nu? Ja, just nu är de det. Först var de vid oss och sen var de, och nu är de där. Ta en bättre sniper position. Jag vill bara meddela, jag är ingen C4. Det kommer RPG-skott från sydväst, långt bort skogskanten. Förden bakom oss. Vänligt. Hon ser inte långt med Night Vision. För man skjuter ut gottlampen, Sage. Men då hoppas jag att de inte ser så långt heller. Ja, antagligen inte. Det är riktigt svårt för oss, känns det som. Vi har väldigt svårt att kunna avancera någonstans. Ja. Medan de har kullarna och skogsterrängen. Anton 2, this is Zero, I am in the BRTM. Command, I deliver you HGM, so where are you? Skjuta ut det där lyset. Just det, jag identifierar mig som en atombomb, okej? Okay? Skulle du kunna skjuta ut det där lyset då? Det här lyset kan vara bra, det är att fienden inte kan se oss lika bra med Night Vision. Det som är bakom oss, det kommer bli ljust. Det kommer bli ljust för dem när de tittar på oss. Det kan vara till vår fördel. Och sen här vehicle crash. Shit! Det här kan vara vårt lilla såhär samlingsförna. Då var det Zvikas gosse. Oj. Det betyder att den blir sprängd. Samling kommer. Bort är mig. Jag är här. Jag tänkte exakt samma sak. Vem är där? Okej, vi kommer att göra ett litet nattuppdrag. RPG, RPG! Det är lugnt.
Åh fy fan, jag tror hon sa. Fan, vad fan, okej. Ja, fast det där är inte bara något som bara... Okej, kartor upp. Report. Vi ska försöka ta oss in i deras... Sätt på ficklampan på kartan. Self-interaction. Boys, this is zero, come in. Vi är här, vi ska försöka ta oss in till deras skogskant mellan våra två checkpoints. Deras checkpoint är här, det är de vi stred mot. Vi tar kontakt härifrån och vi tar kontakt härifrån. Här uppe någonstans sitter det någon RPG-skytt som alltid skjuter ner över större sobor. Vi ska försöka ta oss in hit, in i de närmsta träden som finns och försöka rensa den här skogen. Se om vi hittar någonting där. Okej, vart var vi nu igen? Här är vi. Okej, okay, ja. Så i princip rakt söderut, syd-sydväst. Ja. Vi ser inte så långt med våra två mörkerseende, så jag hoppas att ryssarna inte heller ser så långt. Vi har ganska mycket öppet fält att ta oss över. Så vi springer i led och vi springer hukat. Okay. Ja, vi har oändligt med stämmerna, så det är bara sprinter. Okej, okay. Det är bra att veta. Det är en fråga. Ja. Hur får man på ficklampan på kartan? Control Windows. Control Windows. Så flashlight. Men det är bara att följa mig. Vi springer i led så vi kommer inte gå vilse. När vi kommit in i skogen så går vi upp i linje och fortsätter västerut. Försöker komma in bakom deras checkpoint här. Okej, anyway, jag tror... Och förhoppningsvis klarar vi av att göra det här och tar oss tillbaka samma väg innan solen går upp igen. Vad händer nu om solen kommer ut och vi kan... Alltså, kom in. Då är det problem för oss. Då får vi komma på en cover story för varför vi var ute i skogen och plockade svamp. Ja, okej. Okay. Jag har ingen C4. Nej, det är noterat. Har du sagt? Då så. Om ni inte har några frågor så vill jag att vi bildar ett led. Inga frågor. Då... kör vi. Lamporna av. Stäng av lampan. Nu är det någon flare som uppe, va? Det är ganska ljus, känns det som. Ja visst. Är det en flare västerut eller? Är det... jag ser. Det måste det vara. Vi väntar på att det släcks och sen sticker vi. Bilen västerut är bort där. Var det inte där vi hållde innan eller? Nej. Är det, det är folk där nu. Okej, alla redo? Ja. Yeah. Framåt. Jag kan inte klättra av naturligen. Så, på mig. User in your channel timed out. Boys, come in, this is you. Varför får jag Vietnam-känsla? För att allting är grönt. Kom ihåg att viska så att de inte hör oss när vi kommer in i skogen. Detta är Redness del 3. Vilken knapp gick man på för att viska? Control-tab. Tack. Är det bara jag som är fortunate son? Gott folk, kan ni korta ner radio-chattret lite? Zerb, både squash. Ni trycker Ctrl-tab tills det står Whisper nere till höger. Så, viskar ni. Reaktionen har köpt ett snät, Zapko, Någon där var ju Boris. User entered your channel. Vi korsar Valgrav. User left your channel. För övrigt, om det är någon som frågar så... har det här uppdraget aldrig hänt. Tack för sig.
nic nie słyszałem, powtórz. Vi följer buskarna som är på vänster sida. Jakie są nasze wytyczne? Lukas nie żyje. Przyjem, gdzie się znajdujecie teraz? Wszyscy znajdujemy się w bazie. Nasi koledzy z północy właśnie w 82 oświadczają, że chcą go zabrać. Vi väntar lite längre fram. Chciałem powiedzieć im, żeby wzięli PMP z ATGM-ami, a ten 72 sobie odpuścili. Przyjął, spróbuję wynegocjować. Nie negocjuj, tylko powiedz, że to jest rozkaz od dowódcy plutonu. Powiedz im, że mają ATGM-ów niż 72, nie ma ATGM-ów, nie ma rakiet, więc nie będą w stanie nic zjeść. Squad 4, this is Zero, come in. This is 4. Four, I'm looking for you. I'm on the southern suburbs of Star Sabor. Where are you? We're currently close to the checkpoint. Four. Hello. I will come to you if I'm ready to go. Var alla är alla här nu? Do you have a mission for us? Ja, vax om det. I will see you right there. Copy. This is 4. We're currently 120 meters west of the checkpoint. We're hidden in some vegetation. Yeah, lite. Pratar inte för mycket så de hör oss. Vi står inte så ihopklumpade. Räcker med det här. Zartobores, vi håller 360 här. Gdzie umieścić BMP? 360. Powtórz. Gdzie rozstawić te BMP? W okolicach haku 2 lub w jakiejś lepszej pozycji, tak żebyście mieli pokrycie dosyć dobre. Przyjąłem. Ja, det är alltså vår chef som har sökt samband med oss nu och har ett uppdrag till oss. User in your channel timed out. Vad är det för uppdrag? Vet ej, har sagt att vi ska bli tilldelade den på plats. Han försökte söka sig till oss, men om han inte anländer snart så fortsätter vi. Squad 4, come in. This is 4. I'm 100 meters north from outpost number 4. Where are you? We are 100 meters west of the roadblock. Okay. Do you want me to meet up with you? Är det bara jag eller står det någon bäring? No, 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 I will find you. 390. Copy. 390 finns inte. 290 menar jag. Hur långt bort? Vet inte. Fast det är nog bara jag som inbillar mig. Det är ett kamponät där borta. Det kan vara de här tankrupsen bakom. Där. Jag kan få den. Det där var märkligt. Vi har kallt. Hello. Hello. Stitch, I have a mission to you. How many people you have? Oh, that's something. I think we're 7. Okay, good. So, your mission is take user joined your channel. 2, maybe 3 people on the main roadblock and start making noise, putting fire towards the enemy front line to, you know, make that you are visible there. Take another bunch of your squad and to make a saboteur mission behind enemy lines, behind their checkpoint outpost. Try to find, you know, their vehicles, maybe, you know, group of people, something like this. Make kind of saboteur action, yeah. / recon.
We haven't been at the checkpoint for a while because it's very unprotected. We're under heavy fire from the Russians all the time. Okay. So I fear that if we go there now, they're gonna start shooting at us again. And with only 2 men, it's gonna be very difficult. But I have my men right now to the east there, like 50 meters. And we found a way to reach behind the enemy lines. Can you look at the map? Yep. So we're here right now. My squad is over here. We can reach the woods to the south here pretty easily, and then we can still come back around either to this roadblock or to the west. Okay, great. So your mission is, because maybe you know time of the mission will end soon, so try to make this stealth mission, but put here like 2 1-man, something like this, maybe with a heavy machine gun, to make a noise here, and go slightly somewhere there, find if it's safe, and look here for, you know, enemy movement. Maybe if you have a giner, put the mine here, and just wait, make a... then come back, okay? Alright. Okay, so report me anything. Yeah. Okej, jag har fått ordergivning, jag återvänder till gruppen. Squad 2, Boris, this is Zero. Squad 2, under fire, enemy on position number 2. RPG squad fast put in the risk. Roger that, enemy on position number 2. User joined your channel. Try to fight back. User left your channel. I cannot support you now. Okej, på mig. Vi ska distrahera fienden och det vill de att, att vi gör från vår vägspärr med en eller två man. Men jag känner att det är lite riskabelt. Va? Ja, vi hade ett KSP-näste här, men den kulsprutan var paj, tror jag. Vi har ingen kulspruta på oss heller, va? Jag tror gaming har väl en. Jag tror det är bättre att vi smyger förbi och sen slår mot vägspärren som var framför våran. Vi gör en snabb stöt från deras, deras vänster sida. Och därefter springer vi rakt västerut och fortsätter med vår föregående plan. Visst, jag vet inte om jag såg något, men alla hörde skott där på marken. Oj, nu är det en flare upp igen, in i buskarna. Vi ser skott där borta. Det blir sönder borta. Lägg ner. Lägg ner. Ner lågt, ner i buskarna. Ligg. Så fort ljuset är nere fortsätter vi söderut. Uppfattar. Samtliga på mig, led söderut. Przyjąłem, wiadomo co się stało. ATG-em na południe od checkpointu trójki. Tutaj Anton 2, Anton 2, na 0. No dawaj. Anton 2, na naszą pozycję dokonały infiltracji wojska rosyjskie. Checkpoint 2 stoi, aczkolwiek również numer 2 na zachód od checkpointu numer 2 jest stracona. Podejmujemy walkę o jej przejęcie. Przyjąłem. Czy jesteś w stanie wykonać kontratak? Tutaj dwa, trzymaj. Zabiję was, chuj. I fortsätter in i skogen. Rakt söderut. Alla är inte över. Väntar in gruppen.
User joined your channel. Är alla samlade? Nej, inte än. Vad är det som tar tid? Alla kommentarer. Jag försöker hjälpa dem. Det är de nya som inte har en hands movement insatt. Den där RPG-skytten har nog haft det roligaste i hela spelet. Utan tvekan. Tissan använder. Pasustid, den är rätt skoj. Hur går det där bak? Ja, det går ju lite sådär. Kommer inte över. Det är två kvar. Jag springer tillbaka. Gör det. Har ni bara en sån advanced movement-knapp? Zero stay borders, squash. Någon där väg. Trojka, bevarar att du utvecklar spekret av vodse i ponieśli spore straty ze stałe na swojej łącznie szerozowe. Na checkpointie. Den är snart, men... Nej, det är fortfarande... Inte ens mitt. Jag ska gå till stajma strzałem. Przyjąłem, postaramy się zrotować jakichś ludzi i dostarczyć wam ich na mniej więcej 6 punktów. This is Anton 2 to all available contact. Is there a vehicle on two side? Say again. Two. Anton 2 to all available units. We have a vehicle on checkpoint 2. We are not sure if it's friendly or enemy. Can anybody confirm? This vehicle is enemy. You can shoot. Copy that. It has Ukrainian flag. We are engaging it. Ukrainian flag? No. Then don't. Copy that. We're not engaging it. Zero, to ty Borys zgłoś. To Borys zgłaszam. Borys to z... Zero, to ty Borys zgłoś. To Borys zgłaszam. Zero, tutaj zero, no dawaj. Na checkpointie numer 3 pojawiły się obserwatorzy... Z United Nations i po raz właśnie wybuchł do TGM-a. Okej. Okay. O kurwa, jesteś w stanie udzielić pomocy jakiekolwiek im? Nie wiem, czy przeżył? Oni próbują ace climbing. I momentalnie pobiegli w stronę wrogich pozycji. Don't bind the dead, jest on stojwla. Bez sen. Men ace climbing behöver man inte binda. Kontroll V. Ej, kom nu loss. Vänta. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Hallå, kan ni vänta? Han har fastnat. Åh, oh, men snälla Jesus. Åh! Oh. Ja, vi kommer nu. Denna gruppens moral är väldigt hög. Nu är alla här, då fortsätter vi. Gunjiner? Rick? Vi kommer göra en snabb stöt mot deras vägspärr, så det handlar alltså om 15 sekunder eller någonting, sen drar vi oss tillbaka västerut. För att förenkla detta, hitta position, dumpa magget och kanske ett till, sen sticker vi.
Ungefär halva natten har nu gått. Jag röstar efter det att vi stannar i de här hålorna. Nu har vi vägspärren nordöst, cirka. Jag tror att det lyser lite där nere. Linje nordöst. Se till när ni ser kontakter. Vi skiftar linjen vänster. Rör er åt vänster. Anton 3, vi går till 0. Bra dig, mycket bra. Fortsätt. Okej, okay, halt. Härifrån avancerar vi framåt mot vägspärren. Bredda linjen lite. Sex, ska jag skjuta granater på dem? Ifall jag ser dem. När vi öppnar eld så kan du skjuta granater. Uppfattat. Anton då? Jag tror vi kommer komma in väldigt nära här. Precis bakom buskarna här. Fordon. Ner på marken. This is Anton 1. Fortsätt avancera tills ni har syn på vägspärren. Jag kommer att hålla koll med granat på fordonet. Linjeman kan se vägspärren. Ovan varningen är 0, come in for Anton 1. Go ahead. Are there any orders for Anton 1? Shit. Vad händer? User left your channel. Jedynka. Na razie utrzymajcie się. Jaki jest? Dostajecie kilkolwiek ostrzał? Jaka jest sytuacja? Właśnie dojechaliśmy z odświeżonymi siłami. W tej chwili dołączył do nas BTR i próbujemy cokolwiek wypatrzeć przez mgłę na pozycję przeciwnika. Zjedź lewy, tak? Han nie. Okej, kom. Oh shit! RPG! Vilka lever? Jag lever. Jag lever. Alla lever förutom Sage. Sage till säkerhet. Var befinner ni er just nu? Ditt ben då. Var befinner ni er just nu? Jag är väldigt nära. Jag tror vi tog oss skott sydöst. Eller snarare öst nästan. Ni har ingen sjukvårdare just nu, så ni kan inte hjälpa någon som är skadad. Så bara sluta. Jo, nu ska vi avbryta och ta oss tillbaka.
Varsar också nere, så kommer jag kan hjälpa. Jag röstar på att vi avbryter. Det är ingen demokrati, militär. Någon tar befäl, någon bestämmer. Does any squad has a contact with enemies? Anton 2, we are currently being engaged by an enemy AGF. We are trying to locate it and eliminate it. Jag ligger ner. Jag ligger ner, japp. Do you have a flare? Titta till din höger, ska se om det är det. A flare, enemy flare just popped up on our on our position. Okej, men vi ska se om vi kan röra oss. Okay, friendly, not friendly. Do you have any other? Ja, det är starkt att lägga dig ner. Jag tror inte vi kan rädda dessa folk, ingen av oss är doktor. Vi kan inte rädda dem, vi ska se om vi kan ta oss tillbaka där vi kom ifrån. Okej, lyssna. Kan du komma till mig? Kom in, kryp in. Also we make EGMs and IGSs. Roger that, can you see the moment? Okay. Negative. Så kan det. Ja. Det är buskande. Var så nära. 10 sekunder till. Jag vet inte vad som hände. Jag bara dog helt plötsligt. Jag vet inte om det var krig eller om det var krig. Var du bredvid mig eller? Nej, jag var fram linjen. Jag tror du var fordonet som öppnade den. Jag springer just nu. Jag skickade bara kvar och kikade runt den. Så jag springer nu. Ja, ja. Jag är snart tillbaka. Känns inte som att vi har lyckats åstadkomma så mycket. Nej, vi har inte gjort någonting. Alltså, det är ju bara... Jag är ungefär... höger om våran roadblock i buskarna där. Ninjaman, kan du höra mig, din år? Jag kan höra dig. Jag dog igen, så ja. Ja, jag försöker kommunicera med, jag vet inte vem. Nej, jag drar mig tillbaka till våra egna sidor. De är typ 3 man kvar eller vad? Ja, men jag är i alla fall där vi var innan. Där de fastnade. 2 kvar plus Varsa tror jag. Jag vet inte hur de så. Alltså. Ja, men alltså jag blev beskjuten från flera håll så jag fick bara panik och började springa. Gjorde de? Ja. Jag tror det var fordonet som såg oss. Var det inte en granatkastare som tappade busken? Ja. Men jag tog över en explosion. Jag tror det var en granatkastare, jag hörde en RPG. Du kommer mötet på... Our BMP is close to the second point. Second point for friendly vehicle close to the second point. Så du kommer få åka ut. Ryssarna sida, den var helt övergiven. Roger that. Sånt en käfta. Jag var typ 10-15 minuter där på mig. Jag såg inte en käft. De har prickskyttar alltså ganska nära tror jag, så det är ändå inte säkert där. Men vadå, föreslår du att vi ska ta tillbaka våran checkpoint? Nej, det sa jag inte. Jag sa bara att deras sida var övergiven. Jo, men då menar jag alltså, då skulle vi kanske kunna ta våran checkpoint tillbaka. Ja, alltså vi alldeles... Vår checkpoint är väldigt utsatt. Ja, den är extremt utsatt. Vi har inte manskapet till att hålla den. Vi har definitivt inte folk som är erfarna nog att hålla den med det här manskapet. Vi fick väl inte checka en ändra bil? Nej, men vi tog ju skott på en gång nästan. Ja, jag hade hoppats på att vi skulle kunna göra någonting på dagen åtminstone, men de var ganska skjutglada. Ja. Hur länge ska det här hålla på förresten? Har vi koll på det? Jag tror att det avslutas i morgonen, faktiskt. Det börjar fan närma sig 11:30 nu redan. Börjar bli sent. Det började också ganska sent. Ja, visst. Ja, vi kommer nog inte kunna göra så mycket mer. Om vi inte typ tar en bil och kör in i fiendens checkpoint nu eller något.
Vi tar en BMP och bara kör på. Nej, det är inte... Templar. Zero, this is boys. Jag undrar vad som har hänt med våran... reinforcement och allting som vi har blivit lovade. There is... A United for Nations den kommer sen, som alltid. Alltid sen. Dobra, bramna teraz, najpierw musimy wyczyścić nasze okopy. Jag tror vi också realistiska kiss-animation. Transport. Roger that, what they, where are they, once again, and what they want. There is an United Nations observer and a Russian officer and they are demanding to see one of our officers on checkpoint 3. Eller ska vi bara hugga en bil och köra vissa? Eller vad ska vi göra? Ja, vi kan göra det om ni vill. Okej, okay, ja, antingen så... Antingen så tar vi göra någonting eller så stänger vi ner. Vi skulle kunna... försöka ta oss in till fiendens gräns igen. Vi skulle kunna ta oss till vår checkpoint och bemanna den och öppna eld mot fienden. Hello. Hur många är vi? Fyra? Ja, vi får göra det snabbt. Det är nu väldigt många. Ja, extremt många tyda väl. Boris to zero, I'm going with supplies to checkpoint 3. Roger that, go there. Jag tror inte det var någon bil än så ärligt talat. Det där är nog någon chefs bil. Ahlström tycker jag. En död Ahlström. Va? Ja, eller jag drog ut honom. Han är på andra sidan bil. Ah, han är inte där längre. Men han stod i stan. Men då kan vi beslagta den här. Han stod, Ahlström står där borta. Ja. Span. Ja, det är jag och jag tror det är Linus. Ja. Vi klarar oss därifrån. Ja då. Boys, I have an instruction for you. Staden. Yeah, this is Boris, I read you. Got the... Fungerade vår kulspruta fortfarande vid Russian officer with UNC members. So, please contact with this Russian officer and told him that you are actual commander. Yeah, commander. Yeah, told him that you are actual commander and ask him what he wants. Could be sent via Mordi on checkpoint 3. Det är vägen och sen buss. Hela landet är buss. Did you see? Enemy outpost number 3. We are receiving constant fire from their position and we are slaughtering us on outpost number 1. Further to this, we are sure that we have some kind of enemy spec ops near our position because we are constantly harassed by the enemy fire at close range. Det är hyfsat mörkt. Inte länge till, klockan är 5. Det kommer vara mörkt i kanske 2 timmar till. Och det är ju typ 2 minuter egentligen.
Vi tar och försöker avancera upp mot deras checkpoint från höger flank. Vi blåser ut mot skogen just nu i en bil. Vi befinner oss vid den avlastningsplatsen som vi var vid innan. Här är vår vallgrund. Det finns bilar här, vad vill ni att vi ska göra? Avsätt nu. Stoppen. Va? Hoppa ner. Ska se, de är sydost ganska exakt. Vi befinner oss vid avlastningsplatsen. Zero to boys. Kan vi? Det finns bilar här, vad vill ni att vi ska göra? Kom. Ni som är i basen, ni kan försöka förstärka vår checkpoint. Vi håller på att avancera upp på deras höger, på vår höger flank. Ska vi ta oss till vår gamla checkpoint? Ja, försök bemanna någon kulspruta vid vår checkpoint och öppna eld mot deras. Det är uppfattat. Vi korsar här tror jag. Mission end in 2 minutes. Okej, okay, coolt. Vad kan bara göra? Vi rör oss upp mot checkpointen. Vi kan bara göra. Rakt österut. Öppnar med RPG. Skott kommer. User left your channel. Svar ja. Okej, då öppnar vi inte elden. User joined your channel. Vad ska jag göra? Jag ser vitt runt min skärm. Ja, Linus rör oss upp. Säg till, vi är vår checkpoint just nu. Okej, spring nu, så du kommer till skydd. Spring nu.
skott tänk så. Nej. Jag är dock ute på deras vänsterflank, sett från våran checkpoint. 1-2-1-2. Jag och Linus undrar om vi får skjuta på allting som är i bunkern. Vi är runt bunkern. Okej, det är uppfattat. Jag försöker få upp nu. Bara skit i det, det är grej, men de typ ger mig det ut. Hitta fi, skjut dem. Greetings, comrade.